hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens lilla video. Jag är lite snuvig och det är den anledningen att jag har fått någon liten typ av allergisk reaktion här på morgonen. Jag vet inte riktigt vad som händer, men jag känner min allergi väldigt mycket. Så om jag snövlar lite så ber jag verkligen om ursäkt. Jag kan inte göra så mycket åt det om jag ska få upp de här videorna idag. Det här är Yves Rochers, vad jag har förstått det som, lilla kalender. Den här kostar ungefär 500 kronor. Och vad jag har förstått som så brukar de ha en jättestor kalender som är full-size produkter bara. Jag antar att det inte kommer vara det i den här eftersom den här är lite billigare. Däremot så är den här helt fantastiskt, fantastiskt fin. Verkligen en av de finaste kalendrarna hittills. Så den tänkte att vi skulle öppna idag. Jag öppnar jättemycket adventskalender här på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni inte glömmer bort att prenumerera. Om ni inte redan gör det, lämna gärna en kommentar. Men jag har inte super mycket tid, så let's go hörni. Så här ser den alltså ut, jag tror jag ska vika bak den här lite. Supervacker verkligen. Där är tvåan, här är ettan. Låt oss, oj. Jag vet inte hur mycket ni kommer se, men den är så liten liksom. Men låt oss börja. Lucka nummer ett ur Yves Rocher är en handkräm antar jag. Glow, nej, Glow Granita Scrub. Det här är alltså en skrubb till ansiktet. Apply on damp face 2 times a week. Massage then rinse. Är den plomberad? Det var den. Då ska jag inte bryta den ifall jag inte ska ha den kvar. Jättekul, jag har testat extremt, extremt lite ifrån Yves Rocher. Typ duschgel och sen tar det stopp. Så ni kan säkerligen mer om produkten än vad jag kan. Men det ska ändå bli jättekul. Jag kommer definitivt spara en hel del ifrån den här tror jag. Och testa. Det här är i alla fall deras Glow Granita Scrub. Kul storlek, 30 ml. Lucka nummer, eller borde jag, nej jag stoppar inte in de här igen. There's no point. Lucka nummer två. Låt oss se, jag tror att det här är en duschgelda. Winter Apples. Det här är en bath och shower gel i doften Winter Apple. Åh jävlar. Så god. Verkligen äpple. Verkligen söt. I absolutely love it. Den där ska jag ha kvar. Och fy satan. Åh, oh, den där gillade jag jättemycket. Så himla fantastisk doft verkligen. Låt oss se ifall det får plats här. Jag hade ju kunnat plocka bort framför mig innan. Men man har ju inte tid att planera hörni. Nu ska vi se. Lucka nummer tre är här nere. Oj, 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 oj. Ja, okej. Lucka nummer tre så är det. Sensitive Camomille Micellärt Vatten. Jag visste inte att Yves Rocher hade en Camomille-serie. Det är ju lugnande väldigt ofta. Det här är alltså ett micellärvatten som du kan ta bort smink med. Bland annat. Det här är ju inte en rengör, eller det är tekniskt sett en rengöring. Men skölj av ansiktet och så i alla fall om ni använder micellärvatten. Även om det står att ni inte ska göra det. Vad roligt. Förlåt igen för snövlandet. Alltså jag har suttit här i typ en timme och väntat på att min allergitablett ska börja verka, vilket den har gjort. Men snörvlandet brukar ta någon timme till tyvärr att få bort. Vad har vi sen då? Lucka nummer fyra, den är här. Verkligen en jättevacker kalender alltså. Om jag inte tjatar om det tillräckligt. Åh, oh, jag skulle slänga den åt helvete och slängde den här. Aj, aj, aj. Yves Rocher Ultra Fresh Cleansing Gel. Den här känner jag faktiskt igen. Jag tror att jag har fått den här någon gång i någonting. Kanske en glossy box, kanske någonting annat. Men det här är i alla fall deras rengöring för ansiktet. Eller en rengöring för ansiktet. Som är lite mer gelig. Lite bättre för en oljigare hud typ. Den är mineraloljfri, parabenfri. Who cares. Och färgämnesfri. Spännande. 30 ml, bra storlek. Än så länge schyssta storlekar tycker jag. Det var nummer 4. Då kör vi nummer, ska vi se, nummer 5. I lucka nummer 5 så är det. What is this? Brilliant for dull hair. Det här är någonting för håret alltså. Rinsing vinegar. Det här är alltså en vinäger. Åh jävlar vad gott den luktar. Så brukar inte vinäger lukta. Det här är alltså för håret med hallonvinäger. Det står att det ska ge shine till håret och hjälpa mot så här lite tråkigt hår typ. Glansgivande hårvinäger ska definitivt
skölj ur. Okej. Okay. Ska definitivt kolla på deras hemsida vad det här är. 50 ml i alla fall. Luktade som en hallonsaft typ. Ser ut som hallonsaft också. Spännande. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 har vi en kajalpenna. Det här är en svart crayon, alltså kajalpenna helt enkelt ifrån Yves Rocher. Finns inte så mycket att säga. En kajalpenna, en kajalpenna, jättekul grej att få i kalendern. Någonting som jag tror att många skulle uppskatta att få. Ska vi se, jag ska flytta den där bara. Var det där nummer 6 eller 7, 6? Jag tror det. Lucka nummer 7, den är, känns ganska tung. Där är det deras Magnolia The Blank Bath och Shower Gel. Oj. Åh, jävlar. Jag gillar ju verkligen blomdofter. Det här är alltså magnolia och vitt te står det också. Relaxing Bath and Shower Gel. Det här ser kanske ut som att det här skulle vara en lite flottigare variant. Typ Body Shop har ju Shower Gels och Shower Creams. Jag kan tänka mig att det här är lite mer Shower Creams-varianten. So excited. 8 har vi här nere. I lucka nummer 8 så är det en... Oj, en parfym. Plain Soleil. Nu är jag ju lite täppt i näsan då. Men inte jättemycket, mest snörlig. Ganska fräsch. Lite blommig. Ja, ganska basic parfym, men doftar väldigt gott. Jag är väldigt dålig på att beskriva dofter, det här har jag pratat om innan, att jag tycker att det är svårt då, för jag kan ingenting om doftnoter och sånt i parfym. Men den var fräsch, lite blommig, ganska lätt parfym. Perfekt en kalender tänker jag, som passar många människor. Lucka nummer 9. I lucka nummer 9 så är det ifrån samma serie som rengöringen, så är det en lite mindre kräm på 7 ml. Det är deras 48 hour non-stop moisturizing gel cream. Också någonting som jag tror inte riktigt är gjort för min hud, eftersom jag behöver nog mer än en gel kan ge. Lucka nummer 10. Åh, älskar kalendrar. Nej men, det här har jag hört jättebra om. Det här är Yves Rochers nya Go Green Nail Polish. Och jag vet att det är jättemånga utav mina Daisy Beauty kompisar som bloggar för Daisy Beauty och så, som har pratat om de här, att de här är jättefina. Om jag kommer ihåg det och sådär, så kommer jag att länka någon av recensionen här nedanför. Men det här är alltså ett naturligt, jag gillar inte det ordet för who cares, men det är alltså ett mer naturliga ingredienser i det än kemikalier. Vilket tydligen i det här fallet, anledningen till varför jag tar upp den, för att jag är ju inte så pepp på hela greenwashing-grejen, så är det tydligen mycket mycket snällare mot naglar, torkar inte ut dem lika mycket etc. Superfin färg också. Så jätteroligt, den där ska jag definitivt spara och testa, för att jag har hört så mycket gott om dem då. 11, det där var 14, jag ser lite dåligt säga. 11, i lucka nummer 11 så har jag deras Botanical Scrub med apricot powder. All skin types, är det för ansiktet? Nej, det här är nog för kroppspeelingar, precis. Vegetabilisk kroppspeel är det här. Jag tänkte det var lite overkill att ha två skrubbar till ansiktet i samma kalender. Och luktar jättegott. Super fresh. Okej, okay. Skrubblig skrubb. Oj, oj, det börjar bli kaos här nu. Det var 11 eller? Ja, det tror jag. 12, nu ska vi se. Jag kan stoppa in de här som har åkt ut. Lucka nummer 12. Här kanske är en handkräm då. Nej. Men varför har de, det här är ju typiskt en handkrämstub för mig. Jag är ju väldigt förstörd ser jag. Det här är deras Purifying Gel Mask med pepparmint. Applicera ett tunt lager på T-zonen eller hela ansiktet 2 gånger i veckan. Och lämna på i 10 minuter. Spännande. Är det någonstans där jag behöver lite purifying, så är det ju verkligen i min T-zon. Eller näsan eller så. Där brukar jag ha lite så här svarta por. Du vet, lite kloggade porer. Spännande. Den här får vi ju definitivt testa också. Jag tror att det är ganska mycket av det här som vi faktiskt får ha kvar och testa. Lite. Tror ni inte det? 13 nu va? Det känns som att det är 13 nu. Och i lucka nummer 13 så är det, för håret igen, Nutrition Shampoo Dry Hair. Jag har ju torrt hår faktiskt.
Åh jävla så gött. Vad är det som doftar den här? Lipid restoring avokado. Mm, doftar jättegott. Vad roligt. Den ska vi se. Spännande, jag hoppas att balsamet också kommer då. Det blir mycket lättare att testa någonting då tycker jag. Jag vet inte vad det var, minnet som en guldfisk. Det måste ha varit 13 eller då måste det vara 14 som det är dags för. Oh! Jag slängde iväg den i soffan, 2 meter bort. Snälla rara. Åh! Oh! Det går bra. Nu ska vi se, sedan är det deras Midnight Berries. Som jag också tror är en juldoft, det ser ut som att det är en julvariants grej. Åh jävlar. Så gött. Snacka om bären där. Jättefräsch, den här får vi också ha kvar. Vad i hela friden, det känns som att jag måste gå in och dofta lite på Yves Rochers grejer. Eller jag vet inte om man säger så, men för att den här var skitfräsch, jag måste dofta en gång till. Jag gillade verkligen den där första med äpple dock. Oh. Den här luktar som någonting speciellt. Jag kan inte så. Min låtsas mamma, eller min pappas tjej som har varit i vårt liv typ hela livet tänkte säga. Hon använde bara Yves Rochers duschgrejer. Så många av dofterna på mig minner ju verkligen mycket om henne. Lucka nummer 15. Och i lucka nummer 15 så är det ett barn kanske. Det här är också i samma doft, Midnight Berries. Och det här ser ut som att det är ett läppbalsam, ja. Nourishing Lip Balm med Berry Scent. Jag kommer inte plombera upp den av den enkla anledningen att jag kan inte behålla allting som ni vet av kalendrarna. Men med tanke på hur gott den där doftade så kanske jag kommer ha kvar den ändå. Sedan har vi lucka nummer 16. Och i lucka nummer 16 så är det Comforting Shower Balm för extra dry skin med chia smör. Det är allting som min hud behöver. Mm, oj, nej. Vänta, det var inte så bra. Vänta, har jag lite papper här? Lite snorpapper. Den här luktar fantastiskt gott. Den där får vi också behålla. Gud vad nice, jag älskar såna här lite balmiga, oljiga grejer i duschen. Just eftersom jag är så torr. Och nu går vi in i en period med höst och vinter där jag är orimligt torr. Så det blir nice. Det var 16 eller? Då kör vi 17. Vi börjar närma oss slutet. Där är det i alla fall en handkräm. Det var ju på tiden. Det här är alltså en handkräm med argan och ros. Älskar argan, älskar chia. Det är två av mina favoritgrejer i, herregud, i kroppsprodukter. Super nice. Det här var ju mer traditionell, den är också lite mer foilig handkräm. Så det var väl skillnaden då, annars är de likadana som det andra som jag trodde var det innan. 18, let us see what's in 18. En mascara, tror jag. Det här är deras Sexy Poop Volume Extreme Mascara Sexy Pulp, svart. Kul. Kul men ändå så pass mycket smink eller väldigt blandad grejer. Och det tror jag är nyckeln till en bra kalender. Om man bara har en liksom kalender så tror jag att man vill ha, man vill inte ha 20 shower gels liksom, utan väldigt blandad kompott. Och det verkar som att vi förstås har ett väldigt, väldigt stort sortiment. Så jätteroligt tycker jag. Oj, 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 nej, nej. Jag slängde iväg handkrämen. Det är mycket ojande och nejande idag. Vi skyller på den här snuviga snoken. Lucka nummer 19. I lucka nummer 19 så är det en Corrective Green Cream Sensitive Skin. Det är alltså en kamouflerande grön kräm. Så att om man är mycket röd och så i huden så kan, är tanken att man ska kunna color-correcta det. Det var inte så dumt, hörni. 20. En till parfym, där har vi deras, ja, jag kan inte, det här språket som jag antar är franska. Cuir de Nuit, och så är det inte, men, åh jävlar, den här gillade jag bättre. Lite nötig, lite djupare. Mm. Aj, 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 kapten, den luktar är nice. Jag kanske får ta på mig lite sen. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21 så är det deras Moisturizing Lotion for Dry Skin med aloe vera pulp i sig. Spännande. Luktar inte jättemycket, men som sagt, mitt doftsinne kanske inte är det bästa idag. Det blir väl jättebra, jag får testa de här sen då. Jag kommer väl duscha ikväll efter jobbet kan jag tänka mig. Så det blir ju trevligt. Sedan är det lucka nummer 22.
Och i lucka nummer 22 så är det en repair balm för håret, för dry or damaged hair. Använd 3 gånger i veckan. Den är brun så jag tror att det här kommer dofta kokos. Nej, det gjorde den inte. Den här luktade jättegott. Okej, så det är helt enkelt en hårmask. Jag visste inte att de hade så mycket hårgrejer på Yves Rocher. Det måste jag ju kika in. Multipurpose leave-in hair care. Ah, det är en leave-in till och med. Spännande. Lucka nummer 23 som är den näst sista. Åh, ett till utav de här nagellacken som jag pratade om. 2 jättefina färger som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Så det var verkligen 2 bra valda färger tycker jag. Gud vad roligt. Och sen den sista luckan är nummer 24 och det är ett läppstift. Ett rött matt läppstift. Återigen plomberar vi inte upp den. Jättefin komponent i alla fall. Färgen är i botten så här, jättevackert. Och så ser ni att det är en ganska tydlig röd nyans. Jag måste säga att jag är imponerad av det här. Jag har ingen aning om vad jag förväntade mig när jag köpte en kalender från Yves Rocher för 500 spänn. Jag hoppas att de kommer med den här fullsize kalender som de tydligen har haft tidigare år som jag inte har eller testat eller öppnat någon gång. I så fall kommer vi öppna den också. Men så är det någon som vet något om det kommer en sån i år så let me know. Den här kalendern är i alla fall onekligen så jävla vacker. Jag fäller in en liten sammanfattning här i bild just nu så ni får se ifall ni känner att ni missade lite. Sorry igen för att jag är lite, det är lite rörigt idag och lite snuvigt och så. Jag vill bara få upp de här kalendervideorna åt er i vanlig ordning. Tack så jättemycket för att du är här, prenumerera jättegärna, det här var en kanonkalender, jättekul verkligen. Den är jag glad att jag köpte. Ha en jättebra dag nu allihopa och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!